om du ska vara helt ärlig, hur många gånger har du gått? Ja, men jag kanske gjort 10-12 pizzor. Ja. Så att jag borde ju vara bättre än dig. Ja, eller? Ja, jo, annars är det... Jag lovar, jag har liksom ingen dold talang. Inte? Tränat eller något, jag lovar. Så att det, är du inte bättre än mig, då är det... Då är det katastrof. Nej, då får jag lägga ner det här och bara stå i kassan. Ja, men testa. Ska du... testa en gång. Okay. Testa en gång. Ska man här på mjöl först? Ja, eller? Men det var nog ganska mycket. Jag tror att det behövs knappt. Hur var det nu då? Ja, man ska... ja precis. Och försöka runda kanterna lite också. Men gud, den är ju jätteseglad. Ja, den är super... Jag som tycker att jag har talang för matlagning, kanske inte för pizzabaken. Ja, precis. Inte, bara en liten bit och sen lyfter och så en liten bit till. Lyft degen med handen. Aha. Och så sticker in en, så att man... Så! Men kolla! Nej. Och så in här nu då, där då. Ja, och så... Ja, men där ser ju absolut rundare ut. Okej. Okay. Precis, ta lite... Och så, nu börjar det bli ett fyrkant. Dra lite mer så du får den lite större. Ja, bara fortsätt så där som du gör. Ja, men den där ser okej ut. Ja, lite, du får, men det fixar vi lite sen. Men ta upp den lite så här nu och damma av den lite. Damma av? Ja, överskottsmjölet ska ju bort nu. Ja, nej, det får inte hända. Ja, lägg den där. Och så rätta till den lite igen nu då. Ja, men där. Ja, men jag testar en gång. Nu tycker jag att min blev lite rundare som jag lyfte upp också när vi fick det tipset. Fortfarande är... Den blir lite väl fyrkantig tycker jag bara. Ja, men man kan fixa till det sista liksom. Nu ska jag damma av min en gång till det. Men ska vi ta dem här nu då och se? Ja. Vi måste ju fortfarande hålla det. Jag gömmer min här bakom. Nej, där har vi en jävla... Där har vi en kamera till. Aj, nej, jag är rädd att... Och så, okej. Okay. Då är det 1,5 slev tomatsås. Okay. Viktigt, 1,5. Och så i mitten... Och sen cirkelrörelse ut mot kanten. Okej. Go. Är det bra? Ja, jag är imponerad. Aha. Ja, det räcker. Man ska, det är ju också jäkligt viktigt egentligen att man inte överdoserar av någonting. Aha. Sen är det ju som sagt, om du älskar det, ja men då kan man ju... Kanske be om det när man beställer liksom, ja. Eller om man ju gör den själv. Men det ska ju inte vara för mycket av någon fan. Jag får inte svära. Aha, det där. Ja. Och hur, se. Och han hjälper till lite så. Ja. Men nu får du stoppa in den i ugnen. Men titta, nu jämnar man till. Så nu ser den ju... Gud, du kan få göra sådär på min dag. Det blir en riktigt snygg pizza. Ja, det blir faktiskt det alltså. Shit, jag var fan bra på det. Ja. Ska jag göra det på den här? Jag visar här då. Faccio io allora. Forse... Vänd nu inte på min pizza bara för att du vill. Nej, men precis. Jag tar, om din blir bättre nu så kan jag liksom ta åt mig lite cred i alla fall. Och nu gäller det som sagt, nu är det max 90 sekunder. Så jag tror knappt, ska vi lägga in den där? Vågar vi lägga in den där? Vi gör det snabbt. Håll reda på den där. Du, kolla den där nu så att det inte... Så får jag lite hjälp här med. Ja, ska vara lite mer. Och så får man ta... Ja, man måste snurra den lite för den är varmare på ena så. Nu kan man bara hålla den. Vill du hålla den bara så här nu? För då... Nej, men håll du. Jag tycker det ser bra ut. Det ser bra. Jag kan ju låtsas att göra någonting rätt. Jag får... Jag blir så glad när jag ser den här pizzan. Ja, och vänta får du smaka den. Får vi se vad du säger. Men... och så lite olivolja och... Eller hur? Då har vi liksom egentligen pizzornas pizza. Ja, det är verkligen. Ju faktiskt så. Då vill olja di oliva.
Åh, oh, fantastico! Jag har ju fan, jag har talang för det. Jag kanske ska öppna en pizzeria också. Ja, du får bli anställd här till en början. Hörru. Ja, provanställning. Bra, bra, bra. Gärna. Jag är grym på det här. Parma. Parma, men det här är ju... Hur mycket pizza äter du? Alldeles för mycket. Men det är ett gott tecken att jag inte har ledsnat än. För det är svårt att motstå när man stått och jobbat hela kvällen och inte har någon mat hemma. Ja. Och så... Ja, men jag kör på lite här. Jag toppar den här då, så... Jag litar på dig.